Hallå där, Kent här. Jag slutade på Jordbro bibliotek igår. Det var sista dagen och vi gick ut på krogen för att fira det med tillbehörande pompa och ståt. Men jag har ändå tänkt att sammanfatta den här perioden genom att säga några ord. Det är ju så att det känns rätt kluvet för att även fast man... Ja, det är spännande att gå vidare till nya utmaningar, så är det ändå liksom att det känns lite trist att behöva sluta på ett ställe som man ändå med gott samvete kan säga att man har trivts jävligt bra på. Alltså, jag tror jag trivts bäst där av alla ställen som jag har varit på hittills. Och ja, jag kommer aldrig glömma någon av er som jag har jobbat med. Alltså, alla underbara kollegor och alla underbara barn, även när de var stökiga. Ja, det är väl någonting som man får lägga bakom sig nu. Men jag kommer alltid ha det här året i bagaget, så att säga. Och en massa fina minnen. Och jag tänkte dela med mig av dem nu. Så därför så får jag väl avrunda det här. Genom att önska Jordbro bibliotek lycka till i framtiden. Och ja... Sköt om er nu. Ha det så bra. Och tack för mig. Hej. Saw the world turning in my sheets. And once again, I cannot sleep. Walk out the door and up the street. Look at the stars beneath my feet. Remember rights that I did wrong. So here I go. Hello. There is no place I cannot go. My mind is muddy, but my heart is heavy, does it show? I lose the track that loses me. So here I go. Sent some men to fight, and one came back at dead of night. Said he'd seen my enemy. Said he looked just like me. So I set out to cut myself. And here I go. I'm not calling for a second chance. I'm screaming at the top of my voice. Give me reason, but don't give me choice. 'Cause I'll just make the same mistake again. We'll meet, and maybe talk, and not just speak. Don't buy the promises, 'cause there are no promises I keep. And my reflection troubles me. I'll just make it go.
the same mistake again. Yes. Det är så det ska vara. Det känns typ som man har varvat något spel eller något.